15.21 eller 14.19. Räcker 200 kronor till att köpa en julskinka som väger 3,85 kilogram och kostar 49,50 kronor per kilogram. Så om jag höjer en och sänker en, så om jag höjer den här till 50, multiplicerar med 3, så får jag ungefär 150 kronor. Om jag höjer den till 4, jag sänker den där till 45, så får jag 180 kronor. Och jag tror det räcker. Det räcker med 200 kronor.